När man använder rökelse så beröker man altaret. Men man beröker också evangelieboken innan läsningen av det heliga evangeliet. Och det blir då en sinnebild av hur evangeliets väldoft når ut i världen. Men man beröker också de troende som samlats till gudstjänsten. Och det blir en påminnelse till dem att på olika sätt i ord, liv och handling och sitt sätt att vara sprida Kristi väldoft ut i världen. Rökelsekarets tre kedjor talar om Gud som Fadern, Sonen och den heliga Ande. Fästet här uppe vittnar om att Fadern, Sonen och Anden är en del av en och samma gudom. Den fjärde kedjan vittnar om ordets nedstigande i människoblivandet, inkarnationen. Och överdelen här, den handlar om himmelen. Och underdelen talar om den himmelska eld som Guds moder Maria tog emot utan att brännas. Och kolet och eldet som sammanfogas till ett och sprider Kristi väldoft talar om föreningen mellan Gud och människa, att Jesus är verklig människa och att Jesus är verklig Gud. Rökelse är en blandning av hartser och kåda som rinner ur träd och som blandas med växtoljor, kryddor och blommor. Doftande träslag som ceder, cypress, kamferträd, örnträd och här i Norden en. Rosmarin, kanel och bergamott är exempel på några kryddor. Det finns olika typer av hartser. I den kristna kyrkan är benzoerharts och framförallt olibanium i användning. Olibanium har blivit nästan samma sak som rökelse. 2500 år före Kristus finns skildringar om hur man importerat rökelse. Och från samma tid finns det rökelsekar. Och givetvis också från senare tid och från hela den antika världen med dess olika kulturer och olika religioner. Judarna kom i kontakt med rökelse i Egypten och fortsatte med det till templet i Jerusalem förstördes år 70. Det hebreiska ordet för rökelse betyder det som går upp i doft eller det som går upp i rök. Under uttåget från Egypten uppenbarar Gud sig inte bara med sina bud på stentavlor utan också med ett rökelserecept i andra Moseboken. Ta lika delar stakte, sjönagel,
doftande galbanium och ren rökelseharts. Gör en rökelse av den. Det ska vara en salt, ren och helig rökelse. Idag finns det alla möjliga rökelserecept som i hög grad knyter an till en viss religiös rörelse eller sammanhang. Rökelsen i Gamla testamentet brändes inte nu bara som offer. Röken erbjöd också en plats där Gud kunde uppenbara sig på samma sätt som han under ökenvandringen uppenbarade sig i rök och i molnstolen. Och molnet är ju på Gamla testamentets bild. En bild på Shekina, på Guds härlighet. Rökelsen får vara en sinnebild för denna.